Man kan räkna ut procent när man går via decimalform. Till exempel, 3 av de här blommorna är blå. Hur många procent är det? Och det gör vi som vanligt. Vi sätter en rubrik på det vi vill räkna ut. Och man räknar delen. Delat på det hela. Och i det här fallet så är ju delen 3. Och det hela är 15. 15 är inte så lätt att förlänga till 100. Så här får vi helt enkelt ta miniräknaren och slå 3 dividerat med 15. Och då kommer vi få det till 0,20. Och om man ska gå från decimalform till procentform så ska man alltid flytta kommatecknet 2 steg. Så i det här fallet så kommer 0,20 då bli 20%. Ibland blir talen inte så exakta, utan då får man då avrunda. Till exempel om vi skulle ge bort en röd blomma, så vi bara har 14 stycken blommor kvar. Hur många procent av blommorna är blå då? Ja, återigen. Delen, delat på det hela. Delen är 3 och det hela är 14. Slår vi detta på miniräknaren så kommer detta bli 0,214228 och så vidare. Och om vi då ska omvandla det till procent så flyttar vi kommatecknet 2 steg. Det blir 21,428 och så vidare. Och i det här fallet så kanske vi avrundar det till 21%. I en hastighetskontroll åkte 19 bilar av 235 fast för fortkörning. Hur många procent kör för fort? Och så ska vi avrunda till tiondels procent. Ja, procenten räknar vi ut genom att ta delen. Delat på det hela. Och det blir 19 delat på 235. Det slår vi på miniräknaren och får till 0,08051. Och för att göra om det till procent så flyttar vi kommatecknet 2 steg. Det kommer bli 8,0851. Och sen skulle vi avrunda detta till tiondels procent, vilket innebär att detta kommer bli 8,1%. Så 8,1% av bilarna körde för fort. Om man vill räkna ut hur många procent någonting höjs eller sänks, så räknar man alltid ut procenten genom att ta förändringen delat på det ursprungliga. En uppgift skulle då kunna vara: en resa kostade 6995 kronor men sänktes med 2000 kronor. Hur många procent sänktes priset? Avrunda till hela procent. Den första rubriken blir pris från början. Vilket är 6995 kronor. Sedan har vi förändringen som får rubriken sänkningen. Och i det här fallet så är det 2000 kronor. Procenten räknar vi ut genom att ta förändringen, som i det här fallet är 2000. Och dividerar med det ursprungliga priset som var 6995.
95. Där slår vi på miniräknaren och får till 0,2859 och så vidare. Och om vi ska omvandla det till procent så flyttar vi kommatecknet två steg. 28,59 och så vidare. Och så ska vi avrunda detta till hela procent. Alltså kommer detta bli 29%. Svar. Resan sänktes med 29%. Vi tar ett exempel till med en förändring. Hyran för en lägenhet höjdes med 295 kronor. Den nya hyran blev 4185 kronor. Med hur många procent höjdes hyran? Och så vill vi svara i tiondels procent. Och vi börjar med att räkna ut den ursprungliga hyran. Hyra från början. Och då får vi ta den nya hyran som var 4185. Och så får vi dra bort själva höjningen som var 295. Och den ursprungliga hyran kommer då bli 3890 kronor. Själva förändringen, alltså höjningen, var då 295 kronor. Och procent räknar vi ut genom att ta förändringen 295 delat på det ursprungliga som var 3890. Och slår vi det på miniräknaren så får vi det till 0,0758 och så vidare. Gör vi om det till procent så flyttar vi kommatecknet två steg, 7,58%. Och om vi ska svara i tiondels procent så avrundar vi detta till 7,6%. Svar. Hyran höjdes med 7,6%.